Hej, Simon Svensson här. Jag ska sammanfatta vecka 15. En vecka har jag suttit här och passat tiden och lämnat kontoret. Jag känner mig lite trött och hungrig och ja, det finns inte mycket vatten här. Ja, Simon. Ja. Du har ju inte gjort. Nej. Du larver dig. Ja, jag skojar bara. Ja, vi stänger av den här. Ja. Den behövs inte passa. Den klarar sig själv. Man kan till och med stänga av tiden. Visste du det? Ja, typ relativt. Är det så? Ja, tid är det. Däremot så kommer vi inte kunna få in lösgodis till exempel. Det görs i Kenya. Få in vad? Det flygs in lösgodis varje dag i Sverige. Jaha, du har redan börjat sammanfatta. Mm. Sammanfatta vecka 15. Det är stora samtalsämnet. Givetvis kan vi inte undvika att prata om askan. Kan du bara kolla om vi båda syns? Nej, vi syns. Vi syns. Askan. Och jag och Jonathan tänkte då sammanfatta askan på något sätt. Mm. Vad är det för någonting? Ja, det är väldigt lite väldigt små stenar. Små stenar, tror jag. Ja, och hur är det? Kan en askbit vara lik en annan askbit? Eller är de, nej, de är helt unika faktiskt. Precis som snöflingor alltså. Så det är det. Man generaliserar på något sätt när man talar om aska. Ja, det är många individer såklart. Ja. Jag tänker mig att det kan ju vara så att det var en fruktansvärt fet man som de kremerade på Island. Och sen så gjorde de så här: du vill vara i luften, havet. Hans testamente: när jag dör så ska all flyg vara inställd i hela Europa. Kanske. Någon sorts tåg. Resenär fantast. Han kanske var en sån som hade som inte resenär, kanske bara hade sån rälsgubbe helt enkelt. Nu har ju faktiskt inget flyg någonsin störtat av askpartiklar eller vulkanaskpartiklar. Någonting i hela världshistorien. Det har varit nära flera gånger. Jaha, vad har hänt då? Ja, då har motorerna slutat fungera och så har de störtat. Men så har de alltid lyckats få igång dem. Ja, okej, okay. Så det är lite falskt larm. Ja, det har inte varit någon jättegrej. Det var nära. Jag tycker vi borde ha nära skjuter ingen har. En snabbkassa då, så att du som är redo att chansa. Ja. Du går den här kassan. Skraplots. Medan du som känner så jag kan vänta ett par dagar här i Acapulco där jag sitter på semester. Nu får sitta och flippa sig. Ska vi ha bussar för folk nu, turister från Thailand till Stockholm? Till Laos. har du gjort jättelänge. Nej, okej, till Stockholm, wow. Ja. Wow, säger jag. Det är jättelångt. Det är jättelångt, tråkigt att stanna hela tiden. Det kommer antagligen mer än en vecka, eller? Vet du? Varför tar de inte båt? Det är ännu längre än lång tid. Ja, men det har varit mycket, mycket skönare. Mm, det är sant. Mer plats för benen på en båt. Ja, det var vecka 15. Vi ses igen vecka 16.